Det vi ska dela ut nu, det gör vi tillsammans med Folksam, idrottens egna försäkringsbolag. Och det är årets manliga idrottare. Priset tilldelas den man som under det gångna året har gjort det bästa tävlingsresultatet. Och här för att dela ut priset välkomnar vi upp vice ordförande i Sveriges olympiska kommitté, Per Palmström, tillsammans med Folksams representant Lena Lindqvist. Hej, och vad fint att få kramas lite. Ja, härligt. Välkomna. Tack. Tack. Per, vi har ju pratat lite OS och Paralympics här under kvällen, men vi måste ju också fråga från er sida som vice ordförande. Hur känns det i magen inför de här planeringarna som är? Det känns bra i magen. Det gör det. Fantastiskt fint samarbete. Vi har varit inne på det tidigare. Vi nämner Riksidrottsförbundet också. Vi har Anna och Björn här. Och med Paralympiska förbundet har vi fått helt nya relationer. Kan dra en liten story från Korea. Vi äter på restaurang. Vi åker därifrån restaurangen. Jag tyckte det var lite konstigt för att det var något som fattades i bilen. Och då ringer Hans Sävström. Då hade vi glömt honom. Och inte nog att vi hade glömt honom. Han var inne och betalade när vi åkte. Men samarbetet stärktes egentligen bara av den storyn. Så att vi har en rejäl bas att stå på. Så vi till och med har råd med den typen av incidenter. Men det går ändå. Han är tillbaka. Vi såg honom här ikväll. Ja, så han har kommit hem. Nu har jag offentligt bett om ursäkt, Hans. Jag hoppas det är okej. Men så länge Hans pröjsar får han vara med alltså. Absolut, ja. Absolut. Varenda dag han betalar. Ja. Lena, ni har ju, Folksam har ju ett långt engagemang inom parasporten. Berätta kort. Ja, vi är ju faktiskt den längsta parten tror jag. Ja. Eller till och med från början. Så att 50 år i år blir precis. Jag faktiskt. Ja. Och det ska vi ska nämna det att Parasport Sverige fyller 50 år i år. Och det firandet av Parasportförbundet kommer vi starta i samband med förbundsmötet som äger rum den 3 maj. Och efter det kommer det hända massor med spännande saker under ett år. 50 nedslag va? 50 nedslag kommer vi ha, precis. Ska vi titta på de nominerade? Årets manliga parasportare. Priset tilldelas den man som under det gångna året har gjort det bästa tävlingsresultatet. De nominerade är... Stefan Olsson, tennis. Stefan Olsson har de senaste åren presterat på absolut världsnivå. I jakten på att försvara sin plats på tronen i Wimbledon besegrade han i sommars 3 högre rankade spelare. Och kan nu titulera sig Wimbledon-mästare för andra året i rad. Tobias Jonsson, längdhopp. Tobias Jonsson har under säsongen visat att han är Sveriges bästa längdhoppare med synnedsättning. Genom åren presterar han på topp när det gäller som mest och 2018 var inget undantag. Under sommaren tog han en silver i Berlin genom ett fint hopp på 6,9. Sebastian Molin, längdskidor. Sebastian Molin är Sveriges främste vinterparalympier i modern tid. Under vinterspelen i Pyeongchang blev det en välförtjänt silvermedalj i sprint. Han blev dessutom totalsegrare för andra året i rad i världscupen. Sebastian är en världsstjärna vi kommer att följa många år framöver. Ska vi sprätta? Ja. Nu var det här med armarna igen. Nu får du komma hit Lasse och jobba lite. Årets manliga idrottare inom parasporten är... Sebastian Nordin, längdskidor. Sebastian Nordin är Sveriges främste vinterparalympier i modern tid. Under vinterspelen i Pyeongchang blev det en välförtjänt silvermedalj i sprint. Han blev dessutom totalsegrare för andra året i rad i världscupen. Sebastian är en världsstjärna vi kommer att följa under många år framöver. Här för att ta emot priset så är det Sebastians mamma Annette som är på plats. Men vi har faktiskt en hälsning från Sebastian. Vi ska börja med att titta på den. Tack för det här priset. Det var väldigt kul att jag lyckas få i år. Så vill jag också tacka alla som har supportat mig. Så att
jag har kunnat prestera så jag fick det. Jag är hemma i Östersund och förbereder inför VM om 2 veckor. Så att jag hoppas att ni har en fortsatt trevlig kväll. Ha det bra. Hej! Annette, vi får nog ändå säga grattis till dig som mamma. Och pappa finns också här, Patrik. Men jag måste tänka så här. När jag ibland pratar med Patrik så berättar han att när Sebastian tränar på rullskidor. Vi ska säga det, Sebastian är blind. Det är bra, för alla kanske inte vet det. Men Sebastian blir... Och när Sebastian tränar på rullskidor, då går det ungefär 60-70 km i timmen. Ja. Ja. Då känns det inte helt bra i magen för mig, tycker jag. Men nu är det ju inte jag som åker i och för sig. Men då tänker jag så här, som förälder, hur uppfostrar man sitt barn? Alltså, får man sitt barn att våga i de där sammanhangen? Ja, men jag tror att vi har uppfostrat Sebbe som vilken unge som helst egentligen. Så här, ja, men kanske tuffare än så, för att han har alltid varit en sån här sprakfåle, liksom utmanat, tyckt, tänkt, haft mycket åsikter. Ja, men liksom alltid vild och vacker, skulle jag vilja säga. Mm. Jämt har det varit sån. Och... och det vi har kunnat göra egentligen är att han har haft en fantastisk egen drivkraft. Och det har ju varit liksom att sopa upp, stötta, ge förutsättningarna egentligen. Och i allt, skulle jag vilja säga. Han har cyklat downhill för Åreskutan. Det är liksom, och så, då får man ju tänka så här, oj, liksom, vart går gränserna? Men bara är inte farligt, skulle jag vilja säga. Jag tycker nog vi har passerat den gränsen, ja. I och för sig, men det kan, ja, vi ju se olika på. Men sen måste jag passa på också att vi har haft, eller Sebbe ska jag säga framförallt, haft grymma kompisar och familjekompisar som också har en stor del i det här. Liksom att jag kommer ihåg när han skulle hem till en ny kompis första gången. Och pappan ringde till mig och sa, Sebbe här? Ja, så är det något vi behöver tänka på? Nej, han säger till, så jag... Du vet, han är väldigt högt upp i träd nu. Ja, låt han vara, så. För att han ramlar ju som alla andra gör i så fall. Så att, ja, det är väl det där lite grann att... Vi kanske är lite dumdriska, både jag och Patrik, egentligen också. Gillar det där att det händer mycket grejer och sånt. Men jag tror att det viktigaste det är liksom, han är inte gjord av porslin. Det, jag tror att det, och hans eget motto är liksom not even the sky is the limit. Och jag tror att, ja, det sitter mycket i huvudet och det är en stark kropp. Och när kroppen är stark då vågar man mycket också, tror jag. Tack. Jättegrattis. Hälsa Sebben från oss alla. Tack. Ha en fortsatt trevlig kväll.